Av det då? Vikings. Nej. Snobby. Snobby är bra om vi ska skymma. Alright. Jag kan fortfarande inte se hur många som är med på lobby, vilket är jävligt buggat. Hur många är det i lobbyn? Jag vet inte, jag kan inte se det. Botten har buggat typ. Nu så kommer det. 40. Jag tar första huset här, ja. Ja, så. Jag tar dem längst till höger, de är de bästa. Folk som landar i mitt hus. Ja, jag tror på mig. Jag kommer dö. Jag vet inte, det är två till. Jag healar. Wow. Skadar mig. Fuck. 41 på han. Nice. Ett skott på han. Snyggt. Nej, jag har bara ett på dag till dig. Många fick du? Två fick jag. Det var fucking två skott så här. Fan, åkte du nu? Ja, bro, det var fan den alltså. Jävla trevligt. Alltid gött att åka tidigt liksom. Nej, det är bandage här inne. What, jag har en mini åt dig. Jag behöver inte. Han du, luta något av husen eller du bara kom direkt va? Ja, jag kom direkt när du sa att... Ja, jag tänkte väl. Du behövde hjälp. Han lutade en längst bort. Men du kollade ganska sent, gjorde du? Nej, jag kollade dir. Gjorde du? Så fort jag visste. Aha, du visste inte de landade där? Nej. Nej, jag har det här lagget fortfarande. Jag vet inte varför jag har det in-game. Jag har bara aldrig fått in. Vad weird. Ja, den suger lite. Det är jättekonstigt ju. Ja. Nu går det för dig då, min broder. Ginger Martin och DC, så går det för er. Alltså det finns det känns så meningslöst att spela utan rank nu för tiden. Om det inte är rankat. Eller om man inte har någon vinning för det. Förstår du? Ja. Typ detta känns helt jävla lönlöst. Det gör det. Jag blir typ deprimerad. Ja, jag också är lite irriterad. Kan de inte bara fixa rank inne i spelet? Var det codbikesen? Är de med dig eller? Mm, jag vet inte, jag tror det.
Hallå. Ja, bror. Codbikes är det eller? Det vet jag inte. Men jag kommer inte ihåg. De brukar spanas där, men jag vet inte om någon har tagit dem. Har du tagit dem? I och för sig, men fan skulle jag ha tagit dem? Har du lutat här? Mm. Ja, det har du. Aj, vi drar nu då. Ja, helst. Kan vara en bra idé. Har du mycket mats? Sådär. 503. Gasen i ryggen på mig också. Har du bandage? Nej. Vi har en minis. Ja. Ghost, vi har en Ghost SC. Ja, ja. Nice. Gasen är på G här. We gotta go, we gotta go. Här ligger bandage. Kan du bära? Nej, jag kan inte det. Nej, okej, men det är fan bett. Jag hittar quadbags här. Får droppa min SMG så bär jag bandagen. Så ja, kan vi heala när vi kommer ut. Var är de? De är här vid mig. Där vi dödar de andra snubbarna. Jag ställer mig vid dem så du... Här. Jävla långt ja, vi har. Det är bara... Fixar du quadbiken eller? All right. Jävlar. Ja, oh, jävlar vi vilken stort. Också. Hoppa in. Det ligger flygplan här till vänster. Nej, nej. Ingen typ här. Nej. Alltså du är fan. Ja. Oh, nej, nej. Oh my god, vi landar framför folk, alltså. Nej. Det här. Jo, jag precis framför oss. Vänta, vad fan, var är du, bror? Du kom in här för fan. Oh. Jag stannade kvar på bilen. Ja, det gjorde inte jag. Nähä, va? Jag stannade kvar i gasen. Ja, jag gömmer mig. Jag överlever för 18 HP. Jag överlever knappt, ja. Ta med kit vid trädet. Var det träd... Basketplanen? Ja, det var kit vid planen. Ja, jag tar kitet, ja. Nej, jag behöver det, bror. Du har ju fullt upp det. Ja, men jag hämtar kitet åt dig. Aha, ja, nice. Tack. Kom till mig då. Ja, all right. Tackar. Det är folk här tiltet. Mina kassar sa, åh, gurka, du är maskin, min fucking bror. Det kringer du, kringer jag. Fan, vilken legend alltså. Ja, verkligen. En viktigt call alltså. Han kunde rädda hela gamen för oss där. Ja, det gjorde han också. Det är folk här, vi vill undvika dem. Vad händer med quadbiken i frågan? Vi måste röra på oss igen alltså direkt. Hon slåss framför oss, vi kan third party. Vi gör det. Ja, vi gör det. Jag nejdar. Vi ska ha det till... Du får döda han. Skit i mig alltså. Ja, minis. Jag har. Expandera lite. Måste röra på oss nu dock. Ja, jag måste göra det här alltså. Vi måste ta fighten med dem här. Ja, jag tar höga. 44 på en. 31. Vi hoppar på deras launchpad. Vad fan är det? Ja, det är fler människor alltså. Vi måste gitta. Ja. Åk höger. Till zipline här. Ja, smart. Träffar dem lite. Snyggt. Ja, de hoppar launchpad. Kom på zipline. Zipline medan de flyger. Ja. Good job, man. Snyggt. Det var bra att jag resade dig där då. Eller skulle jag skita i där? Han kommer nu. De är på kullen alltså. Jag
Jag skadar 22. Borde vi iga dem? Ja, vi igar dem. Kom. Skit i dem. Kom till mig. Kom till mig. Jo, mission my enemy. Fucking broder, lille sitt. King är du king. Jag har mycket kärlek varje dag. Oh my god, varför är det så långt? Bandage, måste hitta bandage. Jag springer i stormen, du kommer fan dö nu om du inte går in i stormen. Ja, det är fan sant. Nej, det här är panikmode. Du kommer där dö nu tror jag. Nej, så snabb är den inte. Jag hittar en core launch, jag kan komma hem till dig. Det är lugnt, jag kommer ut. Här springer jag. Vi kan ta core till nästa zon, det är folk här. Kan du loota sakerna här? Nej, för det är folk här precis vid kanten. Aj, aj, aj. Jag har ingen kul. Vi får bara ta kod till nästa zon direkt. Kan du köra? Jag dör om vi landar med koden typ. Nej, det gör det inte min kära bror. Ja. Det är risky som fan alltså. Jag tror du klarar dig. Men vi går bara. Det är fucking third party det här. Det är inte. Snyggt. Vill du gå resten eller vill du köra? Ska vi gå härifrån eller vill du koda mer? Jag tycker vi kör kod alltså. Vad säger du? Ska vi köra kod eller ska vi gå? Kille framför mig. Skjut inte, det är två. Nej, exakt. Har vi i cirkeln, vi tar huset här framför mig. Ja, vi gör det. De vill lusa mot dem i möten. Ska försöka köra så passivt. Ah, bra gurkan, bra gurkan. Gör fuck, sucking. Fuck! 31. Knockan. Nice. En gubbe i trädet här vid mig. Han hoppar ner. Jag har inte mycket hopp alltså. Han är med mig. Han går in i huset. Han är lit, han hoppar ner. Åh, vad snyggt. Oh, akta den jävla portalen alltså. Jag har en liten max nu. Ja, jag har full max också. What the hell, vad tur vi har. Jag fick båda dem med one pumps 200 i skallen alltså. Skoja inte ens. Eller vi kan... 180 fick vänta, jag. Vilken max extra har vi här? Vi kan bygga lite. Vi har 100 extra här och 35 extra. Jag bygger ut lite. 100 brick bara. Jag bygger 100 brick då. Så expanderar jag lite. Så. Det är en kille här också som jag dödar ju. Jag vet inte vart han är nu. Alltså du, ja, vi spelar scrim så fucking bra ihop. Vet du det min kära broder? Yeah boy. Håller du med mig min kära broder? Yeah boy. Du fucking maskin! Vi nollade båda 23 plus. Jävla maskin är det till Gadget. 129 trä här. Jag tog det. Det är fucking helt rätt av dig. Här nere i öppen. Ja, du behöver inte. Ska jag köra granater eller? Granater eller SMG? Jag har 3 granater bara. SMG. Jag mötte sig Fischer Barnsmus på Sverige. Hur gick det? Vem vann? Trevligt ju. Alltså vi är sett, vi kommer vinna det här nu. Ja, exakt. Vi spelar så fucking bra min broder. Du är maskin, jag är maskin, du är King Kong, jag är Kingling. Vad händer med Bresh? Då var med typ 5 kills. Ah, fan det är någon close ju. Det är bra att lira på fram. Vi roterar med gasen eller? Ska vi gå? Ja. Hur många traps har du? Känner sig så. Lycka till bro. Jag har 0 traps. Nej, 3 har jag. Det är lugnt. Okej. Du då? Jag har 3.
Alright, alright. Vad är det för fråga, Michelle? Jag ska gå pro inom en viss antal lagar, Michelle, bror. King är det king, jag går morgon varje dag. Okej. Det är folk här borta, vill du köra? Nej, vi gör inte 30 sekunder. Om 30 sekunder så rör vi oss med gasen. All right, det är folk, massa snubbar här som de tror att vi kanske third party, ja. Alltså nu kommer, ska vi inte börja, jag tycker vi börjar röra på oss nu, är du på det? Vi rör oss med gasen, jag kollar. Jag vet, men jag kan fortfarande komma med idéer. I call it that, ja, det är klart att göra. Det är du som är final call liksom, men det är jag får ju... True, sorry, det lät fixat av mig. Nej, det gjorde fan det. Det lät jävligt hittigt. Jag bara, what the fuck? Chilla lite. Jag känner av det där, sorry. What a dick, alltså. Ja, bakom oss. Alltså, det var därför vi skulle vänta. All right, menar, ja, exakt. Man skulle skjuta oss i ryggen, liksom. Och så nu rör vi oss i ryggen på. De, fan, jag tror de launchar på oss. Nej, det är de inte. Nej. Så, nu rör vi oss. Snyggt, bra kallat. Med gasen. Fan. Fittigt kallat också. Vänta lite, skjut inte på dem. Låt dem röra sig. Låt dem rotera in. Kör Atlantisk Games och kör CCC. Nej, jag gör inte det, bror. Ta i Northeast här. Ta den här vägen. All right. Jag kvalade inte för jag kunde inte spela. För jag var borta. I Sälen. Så, nu rör vi oss. Metallbas och vi bygger höjd när vi kommer in i zonen. Ja, men det bygger mycket bygg alltså. Jag ska använda metall. Vänta tills vi kommer in. Metall. All right. Eller du kan använda brick. Använd brick med. Ja, jag tänkte väl. Men sådana saker borde jag fan... Alltså det, sånt behöver inte du kalla om jag ska använda brick eller metall. Inte, alltså det är klart att jag kan använda brick liksom. Ja, vi är safe alltså! Nice. Vi borde expanda. Jag går ner och reinforcer. Ja. Jag går ner och reinforcer, ja. Ja, samma här, bror. Så. Ta det upp igen, bara. Ja, jag kommer. Det här är vårt, alltså. Nu kör vi. Exakt. Det här är fan nu vårt. Nu kör vi. Nu fan kivi, mannen. Nu fan kivi. Vad givi? Jo, nu fan kivi. Ja, vad menar du? Det är folk nere här till East. Vi kan spraya träden också. Om du har ammo för det. Nej, det har jag fan. Nu pressar vi folk, pressar folk. Ja, exakt. Var beredd på att lägga ner, vad heter det? Över oss också. Har inte vi high ground? Då tar vi high ground. Nej. Rift alltså. Aha, all right. Jag lägger ner traps som de pushar här på. Ja. Han flyger där, han är 30. 30 damage igen. Han vill ha airdroppet. Jag skadar 28. De försöker skjuta ner oss. Så jag börjar skjuta på honom. Jag ska ha lite diet. Jag blir skadad som fan. Jag healar. Har du... Oh! Behöver du minis? Jag har minis. Nej, jag har. Det är lugnt. Jag har grappler om jag faller ner. De har high ground! Skjut ner dem! East! De fick zon, det fick inte vi. Folk landar på oss, inte. De flyger. Nej. Vi är ju närmast zonen, vad pratar de? Ja, det är vi fan i mig. Ja, vi är high ground då. Vi bara väntar på de här jävlarna. Vi borde bygga haj. Mer haj, eller? Vad säger du? Han är lasrad i luften. Knockad. Ja, du grapplar bara om det är så, okej? Okay? Ja, jag bygger. Jag måste heala. Döda en. Jag måste heala. Jag sparar den sista. Knocka en.
Vi behöver inte skjuta. Har du behöver expandera. Jo. Sätt pressure på folk. Men vi har inte så mycket mats. Åh, gasen. Gasen rör sig igen. Ja. Rör sig typ tillbaka. Jag har mycket mats alltså. All right. Kan du droppa till mig då? Här. Tack. Han bygger upp. Laser rod. Bygg ut. Han är laser rod också. Håll high ground. Jag farmar, jag måste ha mats. Gör det. Jag börjar farma träd. En close bakom oss då. Död. Snyggt. Precis nedanför mig. Snyggt. Död. Nedanför mig igen. Här vid trädet. Gasen rör sig tillbaka. Fick du mycket mats? Droppa lite till mig så var. Var beredd. Vänta. Vi stannar height. Här, hälften. Tack. Hälften vad jag har. Nej, bror! Oh, lol! Jag kommer ner till dig. Åh, en kille vid mig. Jag bygger upp igen. Ja. Nej, skit i mig. Ta height. Akta så att de inte bygger upp bara. Ja, men jag har den blockat hela vägen. Okej. Okay. Good job. Vi släpper lucka här. Lämna en lucka här. Okej, nej, de är längre ner. De tror de kommer vilja köra heal off. Går du pusha du? Eller vi måste båda pusha. Ta den. Snyggt, mannen! Åh, vad vackert. Wow, let's go, baby! Tjena, YouTube-läget, min backen, bror. King, jag droppar like, man ser mig. Vad fan är vi, King? 8 kills, let's go, man. Jag fick 2 kills, bror. Jag fick 2 alla kills. Oh, yeah, boy. Droppar like, droppar sub. Det var 40 lobby. 40 plus. Ja, då fick vi pro-skim-lobbyn. Ta screenshot.